Hej hej gott folk och välkomna till min kanal och en ny tutorial. Idag så ska vi bygga en village breeder och det här är vad ni behöver. En piston, en vanlig piston då. Två stackar något block som ni vill ha och stairs. För att göra det snyggt runt. Sen behöver ni glas cirka. Ja, jag har tagit en stack men det går inte åt så mycket. En glowstone, en sticky piston, några redstone och en fence utav något slag, men det måste vara trä. 10 trädörrar, en vatten, 8 stegar. Sen behöver ni 7 stycken power rail, en detector rail och 4 rail. Och en dispenser, får inte vara en dropper, det måste vara en dispenser och en hopper. Och sen en redstone block och 2 chests. Och sen behöver man massa minecart, men det tar vi längre fram sen. Och det ska byggas i en ruta som är 5x5. 5x5. Och sen får vi lite reda på mitten och där bunkar vi ut den. Och sen sätter vi gör så här, vi tar ner lite grejer. Så blir bra så länge. Ja, just det. Behöver mer shit. En hög med redstone. Sätter en fackla där. Och sen bonkar vi ut 2. Så. Och sen den. Sen sätter vi ett block uppe på facklan där. Sen smaskar vi ut den. Och sen tar vi en trappa och sen riktar mot facklan där. Sen hamnar upp och ner och blir så. Och sen slår vi ut den. Och sen tar vi redstone och sätter där och där. Så. Sen tar vi och sätter ett block så. Boom. Och sen finns det en sak till vi behöver lever. Och den sätter vi här. Så. Så när vi slår ner den, då slocknar lampan. Så. Så kan vi ta och bygga igen här igen. Boom, boom, boom. Så. Och sen bygger vi en rad runt så. Boom. Sen höjer vi upp den här hörnerna bara med block. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så. Sen tar vi vårat glas. Och det behöver inte vara det här. Det kan vara vilken färg som helst. Och sen fyller vi igen här. Så. Så. Ja, just det. Innan vi går vidare och bygger in oss så ska vi givetvis sätta dit sticker pisten och sen ska vi ha det här fänset, hookfänset. Och den ska peka uppåt så. Och sen sätter vi den så. Och sen fortsätter vi att bygga igen. Så. Det där såg ju konstigt. Ja. Sen
så tar vi våra stegar. Så sätter vi dem så här. Det är för att vi ska kunna komma upp här. Så. Och sen bygger vi en rad till. Uppe på allting. Så. Sen tar vi vårat glas. Vart gjorde jag av det? Ja, vi får ta fram nytt. Så. Sen sätter vi glas runt så. Så. Jag kommer att spåna fram min village, men jag har gjort den här i survival mode, så att jag har plockat upp den med rails och minecarts hit upp. Men två stycken villager, en, två, så. Sen vi ska ta och så där, stänga av eländet. Sen tar vi den där, slår ut där. Sen tar vi ett glas. Sen sätter vi en, två. Slår bort det blocket. Sen tar vi våran piston. Så. Och det måste vara en vanlig piston, annars så plockar ni med er allting. Sen sätter vi en lever där och sen blask. Så. Kan vi ta bort det där och det där. Och sen sätter vi ett block så. Så står våra vänner där. Så, då ska vi gå vidare till nästa steg. Där har jag missat. Nej. Jo. Så. Och då sätter vi trappor, oj. Runt så här. Så. Sen ska vi gå upp. Sen ska vi bygga mur som är 1, 2, 3, 4 hög. Inte där. Så. Sen tar vi här. Så. Och sen tar vi och bygger någonting som dörrarna ska stå på. Och det är 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sen tar vi 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Så där. Sen tar vi våra 10 dörrar. Boom. Sen sätter vi dem. Så. Upp. 2, 3, 4, 5. Sen sätter vi här. 1, 2, 3, 4 och sen 5. Så. Sen ska vi ta och bygga in här. Hela vägen upp. Så. Ser vi likadant här.
Så, och sen tar vi det. Så. Och sen bygger vi igen över dörrarna. Så. Så hoppar vi ner. Sen tar vi glowstone. Och där sätter vi. Där. Och så tar vi våra block. Och bygger igen. Helt. Och då ska det se ut så där. Sen får vi gå och ta bort de här blockerna. De behövs inte längre. Det är för att vi ska kunna komma in här och mata våra villager. Så. Nu ska vi ta och bygga där våra bebisar kommer ut sen. Så ta bort en, två och tre. Sen tar vi bort det blocket. Och sen sätter vi en redstone block där. Sen tar vi ner dem här. Upp, upp. Och sen sätter vi en power rail. En vanlig rail. Sen sätter vi så. Och sen en vanlig. Och sen ytterligare en gång till. Upp. Där sätter vi en power. Och sen tar vi en, två och tre. Och sen tar vi en detector rail där. Och sen bygger vi upp lite sådär bara för att här ska det sitta lite power rails. Och sen sätter vi, tar vi fackla och sätter. Så att den blir. Och sen tar vi bort det blocket. Och sen sätter vi en fackla där. Då är den aktiverad. Så. Sen tar vi och sätter ett block där. Sen tar vi våran dispenser. Så. Och sen sätter vi den. Så att han pekar två. Den kommer ju fyllas med minecartsen. Vi ska se. Och sen ska vi ha kistorna. Så. Sen sätter vi en hopper i sidan så. Och kista så och så. Sen kan man, oj. Fylla den med minecarts. Vi kan göra så här. Så. Vi lägger den där. Och. Så går den där så. Jag vet inte om det går att. Och sen kommer han att spotta ut en ny. Skulle han ha gjort. Just det. Jag glömde jag. Vi tar så master. Vi fyller på. Så. Sen lägger vi våra minecarts. Och när det kommer en bebis villager här. Och så puttar han och går den över. Och så kommer den ny. Nu ska vi fylla på vatten och det måste vara i motsatta hörnet till det här hörnet. Så att här slår vi sönder. Och sen tar vi vårat vatten. Och så fyller vi. Och då rinner det ner i det här hörnet. Sätter vi tillbaka glaset. Så. Och så. Ska vi ha lite. 2, 3, 4, 5.
ska fylla på med extra mycket mat här nu. Så. Och nu är ju farmen färdig. Då slår vi på den och då slår vi på den och då kommer våra villager upp här. Sen är det bara och mata dem. Så, nu blir de kära i varandra där uppe. Ska vi se om det kommer något. Liten knodd här snart. Det som står kramas där. Kanske behöver... Nej. Fortsätter och gosar där uppe. Där kom det en liten sak. Och sen... Boop! Och så åker han in i minecarten. Och sen får man ju givetvis dra det vidare dit du vill ha det. Att de ska hamna. Så där... var en enkel och smidig village breeder. Sen måste jag säga att den måste byggas 64 block ifrån någonting annat. Med dörrar och sånt. Annars så kommer de att kännas av de dörrarna. Jag är exakt 64 block ifrån. Och den är enkel och smidig att bygga så att det är bara att köra igång. Men det var allt från nu. In och tumma upp videon för fler såna här videon. Och kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa. Hej då!